Hallå. Ja, här ska man göra en sminkkollektion. Och så glömmer man av att visa er vissa lådor. Man är ju helt otrolig. Här har jag mina myskläder på mig. Hopp. Ja, jag glömde ju att visa er lådorna. För skjutsingen. Titta här. Nej, nu är det fel vinkel igen. De här. Tada! Jag har typ 100 stycken makeup-stores ingenskuggor. Jag vet. Det är lite sjukt. Många, kanske. Här har jag lite Colourpop. Några stycken. Och så lite Kate Von D. Men det är faktiskt mest makeup-store. Och sen är det några fler där längst in där som inte ni ser. Och sen har jag ju låda nummer 2, min verktygslåda som jag kallar den för. Här har jag alla mina penslar, de översta är till basen. Och sen har jag längst ner här mina ögonskuggspenslar och borstar. Och här har jag de lite större borstarna och sånt som jag inte använder just nu. Eller som jag håller på att prova. Lite Beauty Blender, Linda Hallberg Puff. Och lite mer Beauty Blender och sånt. Smått och gott här i. Herregud. Det är ju bra att man har minne alltså. Att man glömmer att visa en del av kollektionen. Jag skulle kunna visa mina halsband lite mer också nu när ni ändå är här. Den här tycker jag är jäkligt fin. Den är så här riktigt fin, så här smaragdgrön. Jag gör väldigt mycket för det här med halsband. Det är så kul att välja ut till varje så här outfit. Vad har vi mer? Den här är också jäkligt snygg. Den här har det mesta är sånt här billigt skit. Nej men, typ från Dollarstore och lite så. Inget är äkta liksom. Men de är jävligt snygga. Den här är också fin. Stor, snygg. Här har jag en likadan, fast en blå. Så här. Safirblå. Jag vet inte hur bra det syns. Lite mer rockigt. Så har vi lite armband här. Ja, det här är jäkligt fint. Choker. Lite halsband och armband då, om jag säger så. De här är så här jättefina, så här handgjorda i läder. Här har vi en till sån. De brukar jag köpa på dansveckan när dansgästerna är här. För det är en av dansgästerna som säljer såna. Ja, jag bor ju i Malung och vi har ju dansbandsveckan varje år, vecka 29. Det är då det händer. Det här är min favorit typ. Jag använder jämt. Nästan när jag ska ut på, som man säger här. Ja. Det var väl det hela. Vi ses en annan gång. Hejdå!